Vår värld är en magisk plats. Där alla har sitt uppdrag. Vår värld är en plats där vi kan känna oss trygga. Vår värld ger oss liv. Vår värld är en gåva. Vårt uppdrag. Är att ta hand om vår ömtåliga värld. Varför förstör vi den då? Förstör magin och tryggheten. Monster som gräver vår egen grav.